Nu är det dags igen, en ny säsong med TV-krönikan, och det här är vad vi har att bjuda på ikväll. Dallas är tillbaka, men var är egentligen serien populärast, i USA eller i Sverige? Polygamistfamiljen med 17 barn gör succé på TLC. Och vi tittar på svenska Fredrik som är realitystjärna i USA i ny serie om mäklare. Just det. Och jag heter som vanligt Paul Hauka. Jag finns inte här ensam, då skulle det inte bli något program. Jag har min panel, mina bisittare med mig även den här veckan. Julia Skott, tv-bloggande journalist. Yep. Välkommen. Det är David Lillemägi, nöjesjournalist på Expressen. Yes. Och det är din bittra konkurrent, eller om det är David som är bitter här. Carolina Fjällborg, krönikör som skriver om tv på Aftonbladet. Precis. Välkomna. Tack. Vad tycker ni om tv-sommaren? Har ni njutit till fullo av utbudet, det gigantiska utbudet? Måndagarna har ju varit det bästa faktiskt, Lotta på Liseberg. Fantastiskt dåligt program. Det är nog det sämsta. Mm. Det har jag nästan förstört hela sommaren. Vi i Sverige har ju någon slags fabläs för det här med att sommar-tv ska verkligen utspela sig utomhus. Det ska vara Lotta Engberg i Liseberg, det ska vara någonting från Gröna Lund, det ska vara någonting från Skansen, det ska vara utomhus svensk sommar, gärna ösregn. Ja, alltså det blir ju ibland lite så här gränsen till patetiskt när det sitter någon programledare ute i någon soffa och man ser hur kallt det är. Mm-hmm. Och bara, de vägrar ändå flytta in. Det ska, för nu är det svensk sommar. Och sen, det får ju aldrig ta emot någonstans i svensk sommar-tv. Ingenting får vara det minsta kantigt eller obekvämt. Det är liksom bara så här trivseltomtar överallt. Och sen spelas ju också väldigt många program in nu under sommaren som sen kommer att visas under hösten och vintern. För vi tycker det är lite mysigare när solen skiner och det är varmt, om man nu har haft någon sol. Du har tittat på repriser. Ja, alltså jag har liksom tittat i kapp, tittat om. Sådär. Jag hade en hel dag där jag och några kompisar plöjde hela första säsongen av Twin Peaks. Mm. Sen liksom går man utomhus och tycker att allt. Jag tror den har rullat också på kanal 9 nu över sommaren. Säkert. Mm. Men sen har jag faktiskt också kollat på Newsroom och Bunheads. Nya saker som får såna korta sommarsäsonger. Garanterat någonting som vi kommer att komma in på lite senare här i TV-krönikan. Det är inte bara Newsroom som har varit en ny serie över sommaren i USA, men också kört på storstilat med Dallas, den här klassiska gamla såpoperan som för två årtionden sedan försvann ifrån TV-rutan. Och nu är den återuppväckt på kabel-TV i USA, och naturligtvis har man några av de gamla karaktärerna med, plus ett gäng nya snygga tjejer och killar. Men JR, Bobby och Sue Ellen är tillbaka, och Dallas gör stor succé, inte minst i Sverige. All that being said, I do miss you. Well, I hope you know. Always loved you. Runt 7 miljoner amerikaner såg det första avsnittet av nypremiären av Dallas när serien gick upp på tv-rutorna i juni månad. Och i Sverige så var det runt 1 miljon som har sett varje avsnitt faktiskt hittills av den här serien, vilket faktiskt någonstans också bevisar att serien är ju gigantiskt stor i USA, men ännu större i Sverige. Naturlig fråga då till den början, har ni kollat, Carolina? Ja, det är klart jag har kollat. Alltså jag tycker att det här är, skitroligt. Jag får rysningar fortfarande när vignettmusiken. Mm-hmm. De har ju behållit samma logga, samma koncept. Och det är klart att det lever på gamla meriter. Det är inte så att det kvalitativt är kanske värt 1 miljon tittare om man jämför med vad andra betydligt bättre serier har. Mm. Men det är ju nostalgivärde, och det är ju något speciellt med att se liksom Larry Hagman tillbaka. Och i Sverige är det här också från en tid då vi kunde inte se särskilt mycket amerikansk tv här. Det fanns inte så jättemånga dramaserier. Varje avsnitt
lockade någonstans mellan 2 och 4 miljoner tittare i Sverige. Och det är väl därför också kvällspressen har dragit på väldigt stort. Det har varit väldigt stor uppmärksamhet. Ja, David. Men det är ju egentligen det är mina föräldrar och mina äldre systrar som såg det när det begav sig. Och de är väl, Julia håller inte riktigt med, men de är ju faktiskt ganska köpstarka. Så för kvällspressen är det ju superintressant att helt plötsligt så samlas de kring en dramaserie eller så på om man vill. Liksom. Det jag funderade på var väl inte så mycket att de inte var köpstarka. Jag funderade på just här, vilka är målgruppen? För att de som såg Dallas just när den begav sig, du berättade att dina systrar inte fick se Dallas. Nej, men att de som såg den när den begav sig är väl egentligen lite för gamla för att vara huvudmålgruppen för annonsörer på de flesta stora kanaler. Och jag tänker så här, man tänker så här, liksom panelens generation så att säga, har väl inte riktigt, alltså har ju bara överförd nostalgi. Att man kanske kommer ihåg och känner igen. Hur gamla är ni egentligen? För att jag såg det här när det begav sig. Jag minns det här mycket väl, jag såg det absolut. Är jag mycket äldre än er eller? Kanske man inte behöver ta upp det här. Hörrni, apropå gammal så kan vi väl kolla in ett till klipp på JR. JR, what are you doing here? I thought you weren't well enough to even leave your room. I just came by to congratulate you. And you deserve it, honey. Look at you. And look at me. You won, honey. And I couldn't be happier. Wait. If you ask me, you'd make a hell of a governor. And if I do say so, you are still the prettiest girl at the ball. Serien har fått väldigt mycket uppmärksamhet även i USA och naturligtvis är det de här gamla ansiktena som är i centrum. Och jag såg faktiskt Bobby, J.R. och Sue Ellen, för jag föredrar faktiskt att kalla dem så. Jag såg dem sitta i amerikansk morgon-tv i somras och då berättade de att när de hade fått den här förfrågan så satt de och pratade på telefon. Ska vi göra det här eller ska vi inte? Alltingen så kör vi alla tre eller så kör vi inte alls. Och det är väl lite det hänger på, eller hur? Annars hade väl inte varit Dallas. Nej, utan dem så hade... Då hade det bara blivit en ny som Melrose Place eller Beverly Hills som de skulle göra om dem. Det här är ju kul för att de är med och för att de är med inte bara kameroller utan att de faktiskt är med. Alltså det är lite som att se typ så här American Reunion. Att även om man är så, okay, det är inte egentligen nödvändigt. Vi hade kunnat strunta här. Men lite nyfiken är man på vad som har hänt 13 år senare. Och sen tror jag också att tv-makarna har tänkt någonstans att vi vet inte hur länge de här karaktärerna kommer vilja vara med. Eller leva. eller liksom vilja bli, de lever redan gott på respektive håll. Men man har också lanserat ett gäng nya snygga tjejer, snygga killar. Tröjorna ryker. JR Jr. I Sverige har man fått kritik för att det liksom, vi har fått se mindre av sexet än vad det har varit i den amerikanska versionen. Är det för att det går någon konstig tid på dygnet? Jag tror att det är olika versioner. I USA tror jag det gick 1,5 timmar för att de har så mycket mer reklam. Konstigt att man saxar bort sexet då. Ja, ja, för vi brukar inte vara känsligare när det gäller sådana scener. Kanske det kan vi ju hantera. Ja. Dallas i alla fall kan man se på TV4 under hösten. Vill man se de gamla avsnitten och se hur det såg ut back in the day så rullar de på TV4 Guld. Nu är det dags för veckans sappningar. Och den här veckan tycker jag vi låter Julia börja en spännande reality-serie, ska vi säga dokusåpa? Ja, någonstans där. Nej, men det handlar om Sister Wives, som handlar om Cody och hans fruar som lever i vad man kallar då för plural marriage i Utah. Och det är egentligen så det är en ganska intetsägande gullig liten serie om en ganska intetsägande gullig liten familj förutom att de då har 4 mammor och väldigt många barn. Mm-hmm. Och Sister Wives kan vi se på svenska TLC, så här ser det ut. It's been a huge challenge ever since we moved to Vegas. Livet är inte rätt för TLC:s kontroversiella familj. I'm always running from one house to the other. The 4 homes makes him really crazy. I think he caters to Robin. Och nya prövningar är på väg. I'm expecting. What? They wouldn't even look at me. Som kräver svåra beslut. I just don't know what I want anymore. Följ en man och hans fruar onsdag klockan 22 på TLC. Svensk titel är En man och hans fruar, men de har 17 barn. De har en himla massa barn. Känner också den nyaste frun hade med sig barn från ett tidigare äktenskap. Det som är intressant är att första säsongen handlade ju väldigt mycket om att berätta så här funkar, att de ville... Och sen har de påföljande säsongerna, jag tror att det är tredje säsongen här,
har ju handlat mer om problemen man får när man går ut med att man pysslar med sånt här. För att problemet här är alltså att i Utah där de bor först, där, naturligtvis bor där, där månggifte är stort, så finns det också sambolagar som gör att det här är olagligt trots att de inte är gifta liksom enligt lagen. Så myndigheterna har sett dem på tv och... Precis, och någon blir av med jobbet och de kan eventuellt bli av med barnen, så de flyttar de till Las Vegas där det inte finns sambolagstiftning och där är det inte några problem. Det som blir lite roligt då är att i Utah, just för att det här är vanligt även om man inte vill låtsas om det, så finns det hus som är byggda för storfamiljer, där det finns flyglar för varje fru. Det är så det heter politiskt korrekt, ja. Storfamiljer. Medan i Las Vegas så blir de tvungna att hyra flera hus, vilket ger en massa problem. Och det är svårt med då den här nya frun som har kommit till, för hon är yngre och hon blir gravid. Det blir väldigt mycket så att... Alltså det som är lite gulligt, att det är egentligen som att se på vilken liksom små puttrig reality-serie som helst, förutom att ha en twist, vilket alla reality-serier helst ska ha. Och han sitter där och är lite så här, alltså lite så här surfigt. Han ska väl verka charmig, men det är inte alltid han är det. Stor succé i alla fall i USA på amerikanska TLC. Nu har man kört en tredje säsong. Är det här något som lockar kvällstidningsfolket? Alltså, jag har faktiskt inte sett på det här överhuvudtaget. Jag har tänkt att jag ska kolla på det flera gånger, men jag har inte det. Men jag blir lätt så här, väldigt provocerad av det här ämnet. Om man tänker på Big Love, dramaserien som tog upp just det här. Så jag kunde se att den liksom hade så här, sina kvaliteter, men jag blev ändå provocerad varje gång av det här jävla svinet till man. Liksom. Så jag känner att jag klarar inte riktigt av att hantera ämnet. Och då kan man ju säga att både Big Love och Sister Wives är ju en väldigt snäll version av det här med månggifte. Alltså de här stora kulterna som lever på egna compounds, där man då till exempel slänger ut alla 14-åriga pojkar för att klara sig själva någon helt annanstans, så att man kan gifta bort 13-åriga kvinnor, flickor med mycket äldre män och så vidare. Alltså det här är en ganska snäll variant. Alla är ändå där frivilligt. Alltså liksom. Så det här är ju en väldigt tillrättalagd, lättsmält variant av det här med månggifte. Man har svårt att relatera sig till, som i klippet där så säger de, åh, det är så synd om hon har fyra hus han måste gå till. Fast han måste ju inte det. Udda livsstilar, det brukar fascinera. Vi kan se den här serien. Fast det som jag tycker verkar nice är just att de har en hemmafru, någon som tjänar pengar, någon som tar hand om barn. Jag blir lite så här, alla har sina olika roller. Kan man skifta lite? Nej, men de turas om vem som får nätter med honom. Men just det här, jag tänker, som ni hör, en som går igång på det här är Julia i alla fall. En man och hans fruar, eller Sister Wives i originaltitel, rullar just nu på svenska TLC. Hörrni, det är inte bara ni i panelen här som har åsikter, utan även mannen på gatan har åsikter om TV. Hej, jag heter Magnus och jag vill varna för alla sopiga B- och C-filmer som håller en vaken på helgdagsnätterna. Framförallt ifrån Amerika, eller var det någon annan planet kanske, jag vet var de kommer från. Det var en här i helgen nu som heter någonting med planet Terror, och det var verkligen terror att sitta och titta på den så länge man orkade. Men det kan finnas tjogtals som jag lyckas undvika. Ja, mannen på gatan som gnäller över de amerikanska B- och C-filmerna som rullar nattetid som på kanalen. Som håller den uppe också, bara slå av. Det är lättare att somna då. Hej Magnus, gå lite. Du kan ju se på nattfilmer. Nej, alltså just nu så tyvärr har jag inte så mycket tid till det. Jag gillar verkligen att ligga och skrota i soffan på nätterna och bara se på filmer. Men just nu så hinner jag inte med det. Jag måste jobba och sen sova lite. Men det är också, man gillar ju också, alltså lite grann, man så här, gillar att hata och hatar att gilla de här alla filmer som på trean får heta typ Dödlig död och Skön skönhet och Skön död och Dödlig skönhet. Och liksom, man sitter där och Steven Seagal är med typ allihopa. Det är någonting med så här, man måste titta. Mm. Nu finns det ju faktiskt ett gäng med olika filmkanaler, så att om man har lite annan smak så finns det också DVD-boxar. Exakt, det finns många boxar och många spännande saker. Eviga repriser av Scrubs kan man kolla på. Exakt. Hörrni, ska vi ta och köra veckans andra zappning? Och det är David som har varit framme med fjärrkontrollen och hittat Charlie Sheen igen. Ja, hans efterlängtade comeback efter att han fick sparken från Two and a Half Men. Nu är han tillbaka i sitcomvärlden, fast denna gång är han terapeut. Han heter fortfarande Charlie såklart, men han är terapeut och han jobbar med anger management. Är han riktigt arg själv också? Han är riktigt arg. Det rullar på en amerikansk kabelkanal, vilket brukar betyda att då kan man ta ut svängrummen lite mer än när han var på marksänd TV. Så här ser det i alla fall ut. Anger Management från TV6. You can't fire me. I quit. Är du arg? He broke his own knee and ruined his career. Look, we all feel frustration. Oroar inte. Who's the stupid therapist here? Yes, that would be me. Charlie är här.
It's unethical for a therapist to have sex with a patient. Weeds out half the class. Boka en tid. You want to do it again? Yeah. Anger Management med Charlie Sheen. Premiär måndag 27 augusti på sexan. Så verkligen det som amerikanska tv-bolag skriker efter just nu. Är det här någonting att skrika efter i Sverige? Alltså, det tar ju emot lite att säga det, men jag vet ju att jag kommer ju sappa förbi och jag kommer fastna så fort det rullar på sexan. TV6 hoppas på stor publik den här. Ja, jag tror att det kommer att rulla på länge. De har beställt 90 nya avsnitt i USA. Liksom. 90? Ja, det går på bra. En gång. Det går bra för Charlie Sheen igen. Sen är det är ju inte kvalitativt bra. Han är terapeut. Han har förstört en baseballkarriär på grund av sina just ilskna problem. Alltså han har problem med sin ilska. Och nu är han terapeut. Och det är ju ett lätt sätt att få ihop massa konstiga karaktärer. Men ja, ingen av dem är ju speciellt bra. Men jag kommer ändå sappa förbi och fastna för att det är Charlie Sheen. Men det här, när han då gick ifrån CBS, eller fick dojan från CBS och sen hamnar på den här kabelkanalen. Det måste ju betyda att han får ännu mer pengar, eller hur? Det är svårt att tro. Det får han nog inte. Utan det är väl snarare så att han får väl ta den här chansen att... att komma tillbaka. Han var ju bäst betald i tv-världen. Han kunde inte få mer pengar än han hade. Han var väl bäst betald. Nej, men alltså, det är ju lite tröttsamt med alla såna här serier som just så handlar mer om alltså, skådisen som spelar huvudrollen. Som är så här, haha, Charlie Sheen, han är lite arg av sig. Och liksom, de här olika, så här, den här skådisen har en så här, upplevs som korkad. Så då får han en sitcom där han spelar sin egen, alltså typ så, ja. Och ingen är det ju mer som är än med just Charlie Sheen. Ja. Men det riktigt tråkiga med det här är väl just som du sa innan att han flyttade till liksom en kabelkanal. Men serien tar ju inte ut svängarna någonting. Nej. Den är otroligt barntillåten. Alltså det finns ju ingenting om man jämför med liksom andra serier som har gått i FX som ändå har varit ganska så vågade. Så är det här är ju en network sitcom i allra högsta grad. För FX det är Fox lillebror där borta ja, som ska vara väldigt liksom manlig och Rescue Me och Nick Jack och massa sådana serier som ändå har liksom tagit upp så här pikanta ämnen, men det här är ju super. Nej, men de försöker ju plocka upp, för att 2,5 män har ju inte gått jättebra när efter att Ashton Kutcher tog över, kan man säga. Vilket Charlie Sheen har varit väldigt stolt och över att det har gått så dåligt. Alltså, om man tittar så här, huset han är i ser ju likadant ut. Alltså, de försöker verkligen bara så här, plocka med sig tittarna och vara lite så här, kom igen, vi vet båda två vad det här är för serie. Och karaktären är ju som Charlie Harper, fast ändå lite snällare tycker jag. Alltså, det är nästan så att Charlie har fått dåligt, eller liksom hans rollkaraktär också dåligt samvete. Det är Charlie som blir en bättre människa. Ja, precis. Det är väldigt, kommer ni fortsätta här kolla under hösten? Jag kommer precis som du, jag kommer hamna där då och då. Det kommer jag. Men... det är väl också kanske de här 11 på förmiddagen lördagar-repriserna som man sitter och bara, jag är så smutsig. Men det spelar ingen roll heller om det är avsnitt 1 eller 28 eller 37. Liksom. Istället för att göra som Magnus och kolla på dåliga filmer. Ja, han får börja kolla på sitcoms istället. Eller så har jag ett tips här till Magnus, en ny reality-serie som TV8 har köpt upp. Han var ju lite skeptisk här till amerikanska grejer. Det här är också amerikanskt och det handlar om svensken Fredrik Eklund. En man som gick från att driva företag med Carl Bildt i Sverige till att göra gayporr där han själv var skådespelare i Los Angeles till att nu vara rankad som en av New Yorks främsta fastighetsmäklare. När det gäller att sälja lägenheter är det viktigt att visa sitt bästa jag. If we can't dress well, we can't smell good, then what are we? Michael is definitely not the typical New York real estate broker. Lägenheter säljer inte sig själva. If I can pull this deal off, it'll propel me to one of the city's biggest brokers. 2.5 times 50 million, that's 1,250,000 in commission. Ding! Major payday. Million Dollar Listing New York, måndag 21.00 på TV8. Million Dollar Listing New York, den har tidigare gjorts i en Kalifornien-variant och det här är alltså den nya spinoffen i New York och det handlar om väldigt mycket pengar. Tycker man att inredning är intressant så får man se lägenheter lite grann utöver det vanliga. Det är inte så svenskt till smaken. Eller vad säger Julia? Nej, alltså jag är ju en sucker för alla såna program. Alltså det har gjorts otaliga såna här brittiska, så här ska man köpa i Spanien, man ska köpa någonstans i England och det är ju någonstans liksom... Det är ju intressant när man gör lite mer fokus på mäklarna, för det har det ju ofta inte varit i de lite äldre programmen. Men det är fortfarande lite det här liksom guldlock-fenomenet. Den här är lite för stor, den här är lite för liten, den här är...
precis lagom. Men amerikanerna kör ju på, här har man kombinerat både det där med att man visar fina lägenheter, men det finns också en dramaturgi, en historia som man berättar kring de här mäklarna som fightas med varandra. Jag träffade Fredrik här för ett par veckor sedan och då berättade han att han har ju varit med i svenska program också tidigare, och då kommer det någon producent och en kamera och så är det någon ljudkille och så står de och filmar och så ska de följa honom på stan. Här är allting manus, det är förslag på vad de ska säga, de är satta i situationer, allt är kastat. Fyra kamerateam. Fyra kamerateam. Hans motskådespelare är före detta såpastjärna som är livrädd för att, alltså sån här dagtidssåpa, as the world turns. Och han är livrädd för att han ska få kvinnliga stalkers till sin lägenhet. Men det är svårt också att slå an rätt balans i sånt här. För alltså, om man är just så här typen som anlitar den här sortens mäklare, så vill man ju ena sidan gärna ha, det ska vara lite glamour, det ska vara liksom lite prestige. Å andra sidan vill man ju inte känna sig lurad. Mm. Alltså, alla som någon gång har köpt en lägenhet vet ju att de får en skriva på papperna på en gång, för sen går man och lägger sig och bara, någonting gick väldigt, väldigt fort och snett här. Och då kanske man egentligen inte vill ha en mäklare som bara, kaching, jag lurad. För det är ju egentligen det de säger, så här, jag har fått ut så mycket pengar. Det är ju väldigt svårt att liksom hitta balansen där, hur öppen... Hur mycket transparens vågar man egentligen ha i en sån bransch? Fredrik säger ju också själv att i våras så var han rankad som New Yorks främsta fastighetsmäklare. Och det måste ju baseras på hur mycket pengar man har dragit in. Samtidigt så har han själv verkligen velat vara med i tv. Och när han var och hälsade på hos Malou von Sivers i TV4 för ett par år sedan, då hade han med sig ett amerikanskt team som jag tror man då hade för att han ville liksom pitcha in sig själv till tv-bolaget. Det är fantastiskt att han vägrade prata svenska. Ja, hela intervjun fick göras på engelska. Vilket kanske inte... De har hittat rätt karaktär. Han har ju också skrivit en bok. Alltså, han vill ju berätta om sig själv. Det kan man väl få göra. Det är han inte ensam om. Mm. Rullar i alla fall på TV8, Million Dollar Listing New York. Det börjar närma sig Kristallen-dags nu. Det här tv-priset, någon slags svensk motsvarighet till kanske inte Oscarsgala, men en svensk Emmy. Vad säger ni? Hur spännande känns det här? Kanske en ledande fråga. Alltså jag som jobbar med tv tycker att det är roligt såklart. Men skulle jag inte göra det så vet jag inte. Alltså, det går inte att jämföra med Emmy förstås, för de har ju helt annan liksom, kaliber på... Och de har mycket mer drama och de har mycket mer skådespelare som de ger priser. Här är det verkligen programledare och koncept. Liksom. Men jag tycker ändå att det är kul. Jag tycker att det är bra att vi har ett pris. Sen hur mycket det egentligen betyder i... Liksom... Men det är också talande att han frågar om det är spännande, du säger att det är roligt. För det är väl väldigt få saker som man egentligen undrar vem som kommer bli nominerad eller vem som kommer bli vinnare. Det är samma... Absolut, det är liksom, spännande är det väl inte kanske. Då? Vi kan väl titta på några som är nominerade för årets program i Kristallen. Det är dags att rösta fram din favorit i kategorin Årets program. Nej, vill ni vara med i tv? Ja! Ska vi inte på efterfest? Det är glad vi ska! Men inte du! Ring eller smsa nu. Och missa inte den direktsända galan tisdag den 4 september klockan 8 i kanal 5. Filip och Fredrik är förstås programledare när det är Kanal 5 som arrangerar galan det här året. Och för att vara extra politiskt korrekt så har då alltså varje tv-kanal har då varsitt program som är nominerat i den här kategorin. Därför finns till exempel TV6 med. Ja, eller och så säger ni mer om den saken. Visst hade det inte känts som att karatefylla annars egentligen skulle vara det bästa från det gångna året? Om inte jag är helt utcyklad nu så tror jag att karatefylla är med även som humorprogram. Mm. Och där är det ju inte inkvoterat. Det är bara de publika, tror jag, där det är en från varje kanal. De andra är ju faktiskt framröstade. Mm. Vi är inte nominerade. Ja, varför är inte vi nominerade? Det borde finnas en kategori för årets metaprogram. ja. Och var, i vilken kategori nomineras alla de här personerna som man ser i Ullared och Färjan och årets personlighet. Playa del Sol. Ja, vad kallar man det? Årets personlighet tror jag. Personlighet. Årets lustig på min bekostnad eller typ någonting sånt. Kanske. Mm. Årets skratta åt inte med. Ja, precis. Nu ligger ju den här galan mitt i säsongen. Många gånger så brukar ju galorna vara i början på året och det har kanske varit lite för många galor just där. Det är väl därför den ligger nu. Men om man ska summera början av 2012, då, vad säger ni? Vilka program borde få pris? 30 grader i februari tycker jag egentligen. När jag kollar igenom listan så är det den enda som jag så här, hoppas verkligen. Alltså SVT Play borde få en alldeles någon slags egen liksom egeninstiftad
och även alltså, de som har gjort de alla... De instiftade själva, ja, eller? Nej, men också alla dokumentärer som har gått på SVT Play i våras under de senaste åren. Alltså, där känns det som att det borde lyftas fram mycket, mycket mer. Mm. Ung och bortskämd? Jag tycker att det är roligt, men... Kanske inte Kristallen. Men... SVT brukar ju ta hem storslam i Kristallen. Vilka program från de kommersiella? För nu blir det ju liksom lätt så att man nämner de här liksom, men alltså, bra TV4 programmen. TV4 har ju men... så mycket bättre. Var väl bra en säsong till, tycker jag. Mm. Vad heter det? Sveriges mästerkock vann förra året. De har säkert chans i år igen. Ja, men glöm fyran då. Ta trean, ta femman, sexan, åttan, nian, tian, femman har Filip och Fredrik-programmen får följa med till exempel, som ju var bra. Mm. Breaking News första var också, ja, eller, förtjänar att prisas ju. Så alltså, det är klart SVT vinner mest, det gör de nästan alltid. Mm. Men sen är kategorin också så här, bästa kvinnliga manliga programledare. Och det här, någonstans... Just den grejen är någonting som jag vet att Julia har... engagerat sig för eller mot? Ja, men jag tycker generellt är det löjligt när man delar upp i kvinnliga och manliga artister, kvinnliga och manliga programledare, kvinnliga och manliga studiovärdinnor. Alltså varför ska det vara så? Det... Jag tänker att det är lite som med skidskytte, att man måste dela upp det, annars vinner kvinnorna för mycket. Nej, men annars vinner männen allting, ja, snarare. Därför att framförallt när det är publikröster eller juryröster, då kan det ändå finnas liksom att fler kvinnor ser. Är det publik, då vinner män allting. Sen men är det väl också så att just de kategorierna blir väldigt spännande. Männen får fler tunga, alltså det finns ingen kvinnligt Filip och Fredrik liksom. Nej, de har fler chanser och män röstar på män och kvinnor röstar på män. Mm. Vilka så tror ni vinner då? Manliga, kvinnliga? Alltså jag hoppas på Gina Dirawi i år, ja, som kvinnliga. Jag tycker hon är väl den enda egentligen som är ett nytt namn. Precis. Hon har ju fått ett, jag tala om rivstart i karriären. Visst, man så, hon gjorde saker på SVT Play och syns, ja, lite i rutan, men nu med Melodifestivalen. Mm. Det är samma effekt som med Gustafsson här för några år sedan. Ja. Det vore ju kul också, för att då blir det inte det här att ja, men det är lång och trogen tjänst. Oavsett vad man har gjort det senaste året så får man en kristall bara för att man har gjort det länge. Liksom. Mm. Måns Zelmerlöw tycker jag ska få en också. Och manliga? Måns. Jag tycker Måns ska ha en. Ska Måns ha en? Ja, han ska ha en. Ja, men lite samma där också, nytt blod. Så när är det de här som har varit i alla år? Det är David Elenes, Filip och Fredrik. Ja, Måns ska ha en. Kanske, kan jag. Nej, men jag kände så här, jag kom hem, jag har varit på utlandsresa, varit i USA och så slår man på det där. Det där. Man, jag har jättesvårt för det. Måns har ju faktiskt skaffat skick. Det var så inövat och... Mm. Det är ju liksom en viktig dramaturgisk... Och han tappade bort sig en gång i år, Allsångsskansen. Ja, är det värt att prisa alltså? Ja, han visar sig mänsklig. Men han har gjort ett tråkigt program lite mindre tråkigt då? Anders Lundin var väl folkkär, var han inte det? Han var väl inte så himla folkkär. Bosse Larsson var väl också folkkär? Jo, men det var innan Kristallen fanns. Det är lång och trogen tjänst. Han fick inget tv-pris, va? Kristallen fanns ju inte på den tiden, men Bosse Larsson. Det jag kan tycka däremot om Kristallen, som de flesta som inte så att säga är den galna som vi, alltså Kristallen har ju också flera seminariedagar innan för branschen. Bara för tv-folket. Och jag kan känna att vissa av de seminarierna borde typ gå på, jag vet inte, SVT. Och vad heter det på SVT på dagen? SVT Kunskap eller vad det heter. 24 direkt. Ja. Hörrni, vi hinner inte med så mycket mer den här veckan, men vi kommer prata mer tv under hösten här i tv-krönikan. Vi är tillbaka varje vecka i den här kanalen. Tack för att ni var här. Tack. Ha det bra, så ses vi. Hej då!